Ja, nu har vi stannat här vid vägkanten för vi vill ha lite lunch. Vad vi ska laga, det är våran favorit. Vi ska göra en rambla, det betyder väl mix eller blandning av lite vad som helst. Och i den här ramblan så ska vi ha lite vildsparris. Som vi ser här, det är Kjells favorit, som jag redan har skurit i bitar och börjat med. Vi ska ha lite potatis, lite hackad jamon. Lagrad, det tycker vi är gott. Det ska vara ägg såklart. Och vi steker i smör med lite parmesanost. Och till det ska vi äta ett gott bröd. Vad tror du om den menyn, Kjell? Ja, den finns så det... Ja, nu har vi haft i skinkan och sparrisen och lite mer smör. Så att locket på några minuter tills sparrisen börjar se bra ut. Sen är det dags att hälla på ägg. Ja, vi kan inte skylla på, klaga på utsikten heller. Vi har pepprat lite på här. Men, och så har vi saltat lite i äggen för att de inte ska smaka osaltat. Men resten får en bra saltsmak av skinkan. Så nu häller vi här så får vi se om det kan bli lite mojsigt och gott. Nu ska det här bara stå och smälta ihop lite och så ska vi ha i lite parmesanost hade jag tänkt, om vi kan se vad den tog vägen någonstans. Ja. Nu. Blir det mat? Nu är det dags att äta. Ja, och du har fått en riktigt god här äggröra med sparris och skinka, potatis och lite gott bröd. Det blir jättegott. Bra jobbat. Och den här videon, den var från oss till alla er som undrar vad vi äter när vi är ute på våra campingbil. Om vi får ta på elplats så kanske nästa film blir om grillat kött med hemgjord bearnaisesås. Vi får se.